Det är också ägget, ja. Vad heter du? Basim heter jag, Basim Alwan. Kan du gå runt och visa lite och berätta? Mm. Det är 58 oddsmobil. Och den är byggt om i Finland. Lite husvagn. Det passar till två personer. Luftig fjädring på husvagn. Timmar på att få den så här fin. Ja, jag har lagt en kväll på att putsa upp den. Nej, det är Magnus det här. Ha det bra, hej då.
Ska ni ut och köra midsommarkrossingen nu? Mm. Jajamän! Vad är det för årsmodell på Forden du har? 47. 47, okej. Kan du berätta lite om det här? Ja, en Morgan är det. En Morgan 3-wheeler. Ja. Så, men det är ändå motorcykelmotor i den.
Hur ska du då åka? Du bestått. Och vi åker i en Hellcat. 717 hästar. Det går fort som fan. Om man trycker på rätt pedal. Och då kan väl jag tillägga att det låter gott som fan också. En Cheva 350. Så är det Ford bakaxel. Jag har tagit det bästa från alla. Hur lång tid har du tagit för att bygga den då? Jag köpte den för 4 år sedan. Ja, det var väldigt snyggt. Tack så mycket.